sen. Jag vaknade med ens. Nu reser jag hem. Det börjar med att jag tog en lastbåt över. I Detroit skulle finnas gott om jobb och bilfabrik. Så jag smög mig ombord på ett godståg i dock. Och nog fanns det jobb alltid, men jag ville tjäna pengar fort och lätt. Och så gick det som det alltid går. Nu förstår jag vad det betyder att ha någon som väntar på en. Nu reser jag hem.